Hej hej och hjärtligt välkomna ska ni vara tillbaka till min kanal och ny video. Ja, så är det. Välkomna till Nepal och The Hunter Call of the Wild också för den delen. Som ni märker så kör vi utan kamera idag. För det är så pass varmt så jag sitter i typ bara i kallingar. Ja, nu vet ni det i alla fall. Skitsamma. Därav att det är som det är, utan kamera alltså helt enkelt. Men då får ni njuta av hela spelets bild istället. Vad säger ni om det? Det tror jag är helt ypperligt faktiskt. Yes. Men vi får se vad vi hittar. Oj. Jävla. Jag hörde ju något. Någon bäde här uppe. Vi kanske ska ta på oss lite. Hallå. Så. Lite deo så vi luktar gott. Jajamän. Nu ska vi se. Det är en fyra på dig. Vad det nu är för någonting. Det här är ett nytt djur, gott folk. Ett nytt djur. Ett blått får helt enkelt. Inget svart får här inte. Nej, inte alls. Nej, vi fortsätter att knalla upp det så kanske vi ser bättre. Eller så, vad var det där? Nej, det var en sten, förbannat också. Ja, jag säger då det. Det har blivit väldigt mycket snowrunner här på sistone. Så jag tänkte det kan vara lite kul med lite The Hunter också. Sen är det också så att det är bara gött bara sitta så här och bara vandra. Det är inte helt fel heller, kan jag säga. Väldigt trevligt faktiskt. Fruktansvärt trevligt. Ja. Tibetansk fox, alltså tibetansk räv. Tibetansk räv för helvete. Herregud. Ja, vi ser om vi hittar den. Det är inte säkert. Vi hittar, nu ska vi se vilket håll vi är på väg åt. Nästan åt det hållet vi ska. Här är ett blått får igen.
Vi målar hit då. Se om vi hittar någonting. Ingenting. Vad är det här för spel? Inte hittar någonting. Fan också. Ska vi ta en liten paus kanske? Sen så puffar jag direkt in i mitt. Jag har inget ordentligt puffskydd. Jag måste... Flying, fan också. Fan, skit. Se om vi ser någonting nu då. Nej. Vi tar en liten paus och så ses vi när det är någonting att skjuta på. Då har jag hittat någonting att skjuta på. Se vad det här. Det är alltså en... Vad det var? Fan, var det för någonting? Ja, skit i det. Nu kollar vi vad det här var. Det var alltså någon... Var det ett blått får? Jag vet faktiskt inte. Ja, den dog i alla fall. Bara en sån sak. Hoppa då. Så. Där ligger den. Då ska vi se vad det här blir för någonting nu då. Det här ska bli väldigt intressant, kan jag tycka. En silver 67. Ja, det var inte ens nära. De var lite fina faktiskt. Det var en herre. 97 kilo. Ja, och vad träffade vi? Träffade... ja, vi träffade bara på ett ställe. Bara en sån sak. Ja, jag säger då det. Men då tar vi, det tackar vi för oss och så går vi vidare helt enkelt. Här har de gjort om lite när det står här de, ja. Oj, jävlar. Här har de också gjort om. Wow. Ja, meny var, ja, jag gillar faktiskt det här. Ja. Och kutar vi vidare eller ska vi... Var var det här då? Vi kanske kan se vad det där är för någonting. Var är vi då?
Okej, vi var nästan på väg dit. Ja. Men vi ses igen när det är någonting att skjuta på helt enkelt. Som vanligt. Nu har vi kommit fram till den här waypointen som jag satt ut. Ah, man kan kika lite. Det kan vara bra att göra det. Kika på lite grann. Jag vet, det kanske finns... Jag vet inte om tigrarna finns här. The tigers. Det tror inte jag. Tänk om det ska komma en tiger nu. Bara liksom. Vandrandes. Helt random. Det skulle ju vara lite mäktigt faktiskt. Men som sagt, jag tror att tigrarna är nog mer sögna på att jaga oss än vad de vi är. Det är nog ömsesidigt kanske. Det är nog högst ömsesidigt. Här borde man ju kunna se lite djur i alla fall. Var är vi på väg nu? Bara rätt upp så här. Jag vet faktiskt inte. Konstigt att man inte ser någonting. Ja, det är som det är. Nu har jag hittat någonting att skjuta på här igen. En Mortensson på dig kanske. Jag vet. Fan, försvann de nu då? Fan också. Det var ju jävligt dumt. Nu då. Nu, pang pang. Han också. Han dogade i alla fall. Jag säger då det. Ja, det är bara att kuta dit. Så får vi se vad som är. Vad vi hittar för något. Ska vi se. Fan, inte inget träd. Då ska vi se. Var är de? Där. Här är ett blått får. Ja, den här var inte helt fel väl? Eller? Nej, det tycker jag inte. Tackar, tackar. Ska vi se vad vi... Om vi träffade någon merstans. Nej, det var bara... Det är... Det var bara en typ dubbellunga och lite till. Jag måste kolla här, vad ska jag säga? Flesh, right lung, lever, stomach. Okej. Okay. Ja,
Jag tackar ju för 114. Ja, nästan en guld. Så den var, ja, det är därför den var så fin, ja. Yes. Tackar, tackar. Mm. Då knallar vi väl vidare då. Jag flyttade till, eller förflyttade mig till en annan kart, eller till en annan plats. Men ja, jag har ju sparat ihop till det här Argusen. Så nu köper vi den. Vi kommer spränga, alltså vi fan vad lite pengar vi har nu. Men jag tänker att det kan behövas. Om vi ska göra så istället. Då har vi den och så har vi... Ja, det där blir väldigt bra. Det blir skitbra. Kanske vi borde... Så. Kolla här nu. Jävlar vad nära vi kommer. Ja, det här blir skitbra. Ja, men det var väl det jag ville säga just nu. Yes. Då ska vi se vad vi hittar här nu då. Okej, vi skrämde bort dem. Vad är det där? Den kanske vi kan ta. Den var fyra, den var fyra. Ett. 256. 256. Jag vet inte riktigt om vi... En Mortensson på dig, kanske. Jag vet inte om vi kommer nå så långt bort. Nej, vad tog du vägen nu då? Där kanske. Jävla piss. Arne, ursäkta. Nu ska vi se. Ja, han dogade inte. Så det var ju inte bra. Fan också. Ska vi ens engagera oss i det här? Det vet inte jag ens. Ja. Någonting måste vi göra åt saken. Man kan inte springa runt och lida. Även om det är ett digitalt djur så vill jag inte det. Säger han som har skadeskjutit typ hela tiden sedan han började med det här jävla spelet. Förbannat också. Skitsamma, tanken är väl den som räknas, eller? Det är ett digitalt djur, skit i vad jag sa. Vi skiter i det. Vi drar någon annanstans helt enkelt.
Nu är det tiger på gång här. Herregud. Nu blir jag rädd. Fy fan vad rädd jag blev. Ja. Ska vi avsluta? Mamma Mia. Just back away. Herregud. Där. Mystical, för fan. Dog han? Han har inte dött än. Nu har han dött. Var såg vi honom? Där såg vi honom. Nu jävlar. Fan, det är första tiger, gott folk. Jajamän! Tänk, så har vi... sket ner oss helt och hållet här. Det gjorde jag ju nästan. Jag sket ner mig totalt. Alla är väl rädda för en tiger? Där har vi kittekatten. Någon... Du, snälla rara... kan du tracka lite nu, va? Snälla rara. Ja, precis. Det kan ju inte, alltså jag tror inte något av det här var vital, det var jävligt dumt. Men jag blev ju räddare liksom. Där. Där. Så. Okej. Då tar vi en bild på det här, tycker jag. Ska vi ta en bild på dig när du sitter här? Nej, så kanske. Fy fan. Vad makabert. Första. En silver blev det. 55. Oh. Herregud. Kolla här. Det var en... nästan en diamant. Vi skulle... men vi fuckade upp en... en... eller vi... ska jag säga. Jag fuckade upp en... en guld. Men, gott folk, så här har vi den. Här har vi den. Den första tigern. Ja, här har ni den. Jajamän, nu ska vi se. Vi sköt den där. Ja, det var bara ett skott. Vi träffade med. Yes. Men... jag tycker att det här får faktiskt avsluta den här videon, eller vad säger ni? Jajamän. Men hoppas ni tyckte det var kul, även om ni inte fick någon bild på mig. Och ni kommer inte få se mig i bara kallingarna sitta och spela. Det vore rätt oskönt av mig. Men ni är här helt underbara precis som ni är, och ni duger precis som ni är. Kärlek, respekt, puss och kram. Hej.